Hallå Jan Boys. Ja. Hallå, hallå. Det är som en bunker från 1958 det här. Hej Bengt. Ja, hej, hej Bengt. Här kommer jag inramlande. Kommer. Här blir det trångt om salen. Hej, jag heter Anders, är ni här? Du får lära mig idag. Jag minns i alla fall en söndag förmiddag när jag bodde i Algots rum. Jag vaknade upp en söndag i diskutabelt skick. Då ringer han och säger det. Stenberg, vad gör du? Försöker överleva. Nej, vi ska in på fotbollsdomarkurs nu. Nej, det ska vi nog inte. Jo, det ska vi visst det. Häng på här nu. Så jag hämtade Bengan och vi ramlade in på Scandic Hotel. Där alla 20 stod upp och applåderade när vi kom in. Vad i hela världen gör ni här? De två största grisarna i hela lokalfotbollen. Vet jag att Lennart Wilmet sa. Hur många matcher har det blivit totalt ungefär? Jag räknar på ett ungefär. Jag räknar varje år. Missade några år. Jag tror det är 2300. Därtill alla kupper. 24 år uppe i pipekuppen. Det är några matcher är det faktiskt. Du vet ju ändå vilken hand jag har ni som du är ölänning. Jag kan lika gärna hålla fram dem. Höger. Ja, visst är det så. Ja. Vill du ha boll, vill du välja sida? Jag väljer att stanna. De behöver boll. Ja, det gör ni. Bra. Lycka till. Lycka till, lycka till killar. Nu kör vi. Kör vi, nu kör vi, Bengan. Ja, åker vi. Upp och hoppa! Kom igen Jansson! Spela, spela! Ja. Blå! Jo! Vi får nästa! Tack för att du inte drog i nacken på mig. Brutit ett reben men de sköt mig i ryggen. Slatt ut en tand när de sköt mig eller i ansiktet när jag hade pipan uppe. Men det är ju inga sådana där jätteskador. Mitt i prick. Hoppas du ska åka ner dem. Funkar det eller? Ja, vi kör igen. Inte skrika släpp! Ja, jag är taskig som fan. Hade ni tur? Han skrek ju släpp dynghögt. Jag hörde inte. Offsiden går ju för isbacken där. Eller hörnan. Ja, precis. Det var. Men du offside, va? Offside? Som har blåst upp. Vad var det han var offside? Det var offside. Nej, absolut. Jag tränger offside där nere. Han skrek till sin kompis där. Släpp. Inte skrika släpp när det är en röd i närheten. Som man inte gör. Men det är ganska snällt. Jättesnällt. Det är jättesnällt det där. Hon ber nästan om ursäkt. Det ser fina ut ännu. Vi vänder nu va? Ja. Skitsak. Då kör vi igen boys. Hörna upp! Bra Oma! Du har ett klart. Står jätte offside Anton när han skjuter. En meter. Du har ju kastat in den ju. Jag vet. Nu ska jag hinna med.
Blå, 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 blå! Jag kämpar med om den. Det är rena tag. Kom igen, kom igen. Jag känner att vi drar han rätt upp i våtre. Han förstår väl varför du inte sköt. Det är lustigt, ni ger mig skit för det med. Åker inte längre. Det var Bengt. Det var killar. Tack för kväll. Tack för det. Det var bra. Vad tar vi med oss från det här? Ja. Vi har bokslut. Så. Du rapporterar. Ja. Det finns ingenting att rapportera. Ja, vi har alla fyra. Ja. Inga varningar, ingenting. 04. 11, 12, 18, 11. Ja. Det var det. Med blånga på torsdag igen. Vad har du?